Ajá. Emma überzeugt mich. Oh. Jag hade skartare, visst inte. Fy sörn. Jag var rädd för att jag skulle komma på tvär och nog. Att är det bysning så hör det sig som en romskip. Jag trodde det var kabel med halv tio. För jag fick en golv med halv satte mig. Jag trodde det var den som lagade sån lyd. Jag tycker jag har hört ett eller annat sätt på grund av vinden med topen. Fuck ass. Svarta. Ka. Vad är det här? Satt.
sätta dig in på att göra. Oh, come on. Det har du har gjort på mig på EVN. Ja, alltså, jag är så besnapp, sorry. Sa du 1, 2, 3, 1, 2, alla kvar? Ja, okej. Som du har gjort flera gånger. Happy birthday. Sången. 50 cent. Har jag hört sången? Så vad är det du sa då? Okej. Nej, nej då. Jo, då. Oh. Det kan du bara glömma. Eller Jocke är svart. Hvordan det var min? Spooky Ghost Svarte eller?
Jeg var litt for sein på den. Okay, my fault. Jeg trodde du prøvde å kjøre at det er... Oi, svart da. Det er den store sprettbar på en touch, den er sykt. Søren, jeg skulle ta spike. Fy flåte. God damn! Nei, prøvd å... Oi. Nei, åh, det var ikke det. Ja, det var for sent, sier oss at... Too late anyway. Skjønne. Fy. Det da... Hadde ikke du gått på den der, så hadde jeg hatt den i lufta. Damn.